Dumma jag har glömt kameran i bilen. Men it's moving day. Vi är på Ikea. Ska köpa säng och så ska vi köpa golv så att vi kan börja renoveringen av lägenheten som jag ändå inte har varit i. Men ja, som sagt, otur. Jag har glömt min kamera. Så att riktiga kvaliteten kommer när vi går in i lägenheten. Nu har vi hämtat, ja, vi har fått papper på vad det vi ska hämta. Jag hyrde ju då ett släp för att jag tänkte att den här madrassen kommer att ta jättemycket plats. Värt. Nu ska vi i alla fall gå och köpa golv så vi fyller den lite mer i alla fall. Här är allt jag behöver. Jag ska alltid hem och lägga golv. Det har varit en intensiv resa hörni, men nu är vi här. Välkommen hem till mig! Yeah! Ni kommer få en full apartment tour när jag har, för jag har inte riktigt, det är lite kaos här. Vi ska lägga golv och måla väggar innan jag kan ge er en house tour. Men jag tänker att jag bara måste så här. Här är mitt liksom, här bor jag. Här är mitt lilla kök. Här är min jättestora, här ska jag ha en stor spegel så att hela rummet känns större. Och sen här har vi levnadsrummet. Och här är ju då sängen som ni ser. Så där mycket kommer den gå ut, fast i luften. Soffa under, tv. Och här är mitt nya golv. Det var det ni sa att ni tyckte om utav dem jag visade. Så det ska bli det här istället för det här, helt enkelt. Jättebra kommer det bli. Jag har goda idéer här. De här handtagen ska bytas till guldiga, tänker jag. Så att den ska jag ta med mig. Men vi har mycket att göra, så att jag och mamma ska faktiskt gå till Rusta. För vi har några saker vi saknar. Men klockan är ganska mycket, så vi får se hur mycket vi hinner med i den här videon. Jag kommer förmodligen slå ihop den här med morgondagens video. För morgonen här var kaos. Alltså jag hade stress på slag. Nu är det här. Får jag säga så? Här bor jag. Här bor jag. Jag får plats med själv. Behöver jag sånt här? 2 för 5. Window här. Vi kör en sån. 40 kronor styck. Måste vi köra den färgen och finare. Jag... Ja, eller typ de här är guld. De här är dock ganska... Är inte de här ganska fina? Det som är där inne nu var ju de här konstiga. De vill jag inte ha. Nu ska vi se. Tyckte du att de var snygga de där i guld? Ja, du tyckte inte det, hörde jag. Nej, tycker du att de är snygga i guld? Det här är ju rätt storlek. Ska vi se, vi ska ha... Här, spackel. Fin spackel, lättvikt. Lättvikt spackel, eller? Kemisk metall, superspackel. Vilket spackel ska vi ha? Nu letar jag dekorplast. Så att jag kan... fixa lite grejer. Men det var svårt att hitta. Nu ska vi ha den här, hittade vi. Blir jättebra till fönsterskivan, tänkte jag. Men vitt, helvitt, då är det trävitt. Och det, ja, trä det, ska det vi det inte spelar ha. Väl ingen roll. Bara det är vitt så det är torrt. I och för sig, det är ju trä under. Jag bär på en extrem kasse som ni ser. Och mamma har lite mat så att vi har frukost närmsta dagarna. Mm. Jag tänkte, det är väldigt oklar den här vloggen. Hej för det första, välkomna. Jag tänker att jag ska, ni har inte sett badrummet, men nu får ni se det här. Väldigt gul belysning just nu hörni, jag ska lösa det. Sådär, mycket bättre. Här är ju badrummet. Jag tänkte att jag ska bara lägga ut en liten badrumsmatta. Frågan är, mamma, det kanske inte blev något bra det här. Den ser typ äcklig ut. Det var ingen bra matta. Jag tror vi lämnar tillbaka den. Ni ser ju. Den såg inte alls fräsch ut. Den skiter vi. Det gör vi. Det där var inte en bra... Nej, men den lämnar vi tillbaka. Usch, usch, usch. Jag köpte i alla fall de här. Jag tänkte att kolla om de här... Det där blir så mycket bättre, tror jag. Det var grannen. Jag bara, nu om de är redan sura på mig. Nej.
inte det där tusen gånger bättre? Mamma, det här ser så mycket fräschare ut med de guldiga. Det är du. Erkänn. Ja, det är så. Det här såg tusen gånger snyggare ut än de svarta faktiskt. Mamma har erkänt. Det blev, ja. Tacka Lotta också som bara, jag tycker du kör guld. För jag var jättesplittrad på det. Jag ville göra svarta detaljer, men nu känner jag så här, guldiga handtag, det var en hit. Ja. Nu ska vi börja, eller jag ska börja tejpa så att vi kan börja måla taket först och främst. För som ni ser så är det ju extremt mycket fläckar och liksom grejer här. Så att, och samma sak, taket är lite ofräscht. Så att vi löser det först. Mamma är full gång med att måla taket. Eller jag också. Nu missade vi att ge en före och efterbild, men det var gult i taket kan jag säga i jämförelse med det här. Så att det går bra. Jag tänker att jag ska hjälpa mamma lite med det här nu. Sen så ger vi oss på väggarna. Det är i princip det vi hinner med idag. Sen imorgon ska vi lägga golv. Och här håller jag på. Ni ser, här är det ju grått. Det ska bli vitt också. Så att det ska bli riktigt fräscht här. Sen funderar jag, ni kan ju säga vad ni tycker om man ska sätta, det finns ju så här för hyresrätter liksom dekorvinyl som man sätter över kakel som har lite ljusare, finare färg. Det har jag funderat lite på om jag ska, för att fräscha upp köket. Det är inte dyrt att fräscha upp den där lilla köksdelen liksom. Köpt lite hämtmat. Klockan är nämligen 19.30 och Mello börjar ju om 30 minuter. Så att jag ska försöka koppla in internet nu, tänker jag. Otroligt. Det är så fuktigt här inne av all färg nu. Men taket är klart. Och här har mamma börjat... Oj, gud. Här har mamma börjat måla den färgen som ska vara runt lister och sånt där. Så att det är väggarna kvar. Sen har vi hallen också. Men hallen måste inte... Hallen måste inte ske idag, det är det sista vi gör. Om vi orkar och vinner liksom. Jag tror fan inte vi kommer orka det. Vi får ta det någon annan dag. För det är extremt ansträngande det här. Tryck ner i sidan istället som suger åt dig. Nu har vi lite paus. Gud, det ekar så mycket här inne. För Tone ska uppträda. Och vi hoppas ju på att hon kommer till final. Ja, det är klart hon gör. Om inte annat så har hon vunnit för oss. Precis kommit hem till mamma. Jag bor inte här längre. Vi har målat klart. Så imorgon blir det att lägga golv och massa sånt. Sen om någon vecka så ska vi bygga upp sängen som ett loft. Och jag ska skaffa köksö och massa sånt där. Så det blir lite ändå i taget här. Så det blir väldigt mycket vloggar för er, hörni. Jag ska sova min sista natt här hemma hos mamma. Som ni ser har jag fortfarande lite grejer som ska packas ner. Sen har jag också bestämt mig för att jag kan inte riktigt ta med all packning imorgon. På grund av att hela lägenheten måste ju vara klar för att jag ska kunna flytta in. Men nu ska jag fan gå och lägga mig för att klockan är 11. Och jag behöver sova. Och jag måste duscha imorgon också. Alltså jag har målarfärg överallt. Det är... Jaja,
God natt, vi ses imorgon. The next morning. Dag 2 av den här helvetesflytten. Jättejobbigt är det. Vi har med oss lite grejer för att vi ska ju äta frukost. Ja, klockan är bara 10 hörni. Vi ska äta frukost i lägenheten. Så igår när vi satt och åt så hade vi ju ingen gaffel eller kniv. Så vi åt på riktigt wok med pinnar. Alltså ris med pinnar. Det var ett helvete var det. Man fick typ surpla upp det ur burken istället. Så idag har vi tänkt på det. Vi har smörknivar, vi har bestick och vi har tallrikar. Otroligt. Men ja, klockan är 10:30. Jag måste börja lägga golvet 11:00 för att 3:00 har vi bokat flyttbilen för att hämta all min skit. Och då måste golvet vara på plats så att vi har någonstans att ställa skiten. Helt enkelt. Du har gjort de fina saker. Ja, väldigt fina saker, men det är väldigt mycket av dem. Men nu ska vi få se färgen i dagsljus. Det blir spännande att se om det är fläckigt. För det kan vara så att vi får måla ett lager till om det är någonstans vi har varit slarviga eller där det inte har blivit bra. Ja, nu kör vi. Nu är vi i lägenheten. Jag har bara ställt i ordning lite grejer. Här har vi väggfärgen. Det ser inte jättevackert ut med det här gula golvet, hörrni. Men det här är ju golvet jag ska ha. Det kommer bli skitbra. Så det ska jag börja lägga snart. Vi ska bara ha en liten frukost här på mitt improviserade bord. Jättebra. Mamma vill ha kaffe, så det är tur att jag har köpt en tekokare. Perfekt. Jag fick ta med mig besticken. För att vi ska kunna... Så de här har jag köpt på H&M, när jag sett dem förut från H&M Home. Guldiga bestick. Jättefina. Här har du en tillsked. Varsågod. Kaffekopparna har bättre. Här är vår frukoststation. Otroligt lyxigt. Vi har till och med Persons. Till och med han får vara med. Till och med han får vara med. Alltså förlåt, men mitt porslin. Nu får ni se en lingongrova här. Obredd, men här är det fint. 3,5 timmar kommer mina 2 bästa vänner hit. Och ska hjälpa mig att flytta in kartongerna. Så då måste golvet vara på plats. Det är lite stressigt. Nu hörni, ska jag lägga golv. Och då har ju pappa förklarat för mig. För pappa skulle ju hjälpa mig med det här. Men han har ju fått en spricka och delen. Så att jag ska ge mig på det här på egen hand. Och lägga golvet, men inte sätta fast de här små listerna. För det behöver jag en sån spikpistol till. Nu är det så här. Jag har lagt mattan och ska ju då såga ut golvet baserat på de här grejerna. Det här, sa pappa, är den svåraste biten. Så att ni får väl se hur det här går. Är du med? Ta en i taget. Såga rakt, rakt. Så att det blir rakt. 3 hours later. Nej men alltså hörni, it's been a wild ride. Klockan är nu 2:20. Och vi ska hämta flyttbilen 3:00. Så vi måste gå nu. Ni kommer skratta åt mig. Men vi har inte kommit längre än så här. Det har varit så mycket. Eftersom att vi aldrig har lagt golv förut, så har det varit så mycket man lär sig på vägen. Jag har failat med några spillbitar. Men hörni, vi är vänner. Vi är vänner, vi älskar varandra lika mycket. Och det blir jävligt bra. Så att vi kommer behöva gå upp och lägga några... Men nu går det undan, för nu vet vi exakt hur vi ska göra. Så att nu kommer det gå undan resten. Det är bara det att vi måste hämta och fylla flyttbilen innan dess. Så att vi åker iväg, hämtar flyttbilen... Bilen. Fyller den. Åker hit. Parkerar flyttbilen. Den får stå parkerad medan vi fortsätter göra golvet helt enkelt. Sen får vi gå ner och börja bära upp. Men vi har ändå flyttbilen i 4 timmar, så att vi rör oss nu helt enkelt. Wow, nu har vi hämtat vår lilla hyrbil. Åh, den var lite snuskig var den. Mysigt. Ja, nu åker vi hem och så packar vi in i bilen. Vi är här, Albin kommer snart. Och vi ska börja bära in grejerna i... Vi börjar med soffan. Nej, vi börjar nog... Eller ja, den ska in på längden, ja. Thank you.
Det är dagen efter. Det var många timmars golvläggning och sen så gick jag och mina två bästa vänner iväg och åt middag. Så att där filmade jag faktiskt inte, utan jag kände att jag ville bara njuta av den tiden och den speciella stunden med mina vänner liksom. Men nu tänker jag att vi ska, nu ska ni få se här. Här är liksom det nya golvet det jag precis har lagt. Nu ska det ju hit lister och så vidare. Men och här är det gamla. Så det här rummet ska jag fortfarande lägga golv i. Men jag gör inte det nu. Utan jag kommer göra det samtidigt som vi sätter upp sängen. För sängen ska ju vara här uppe någonting. Oh, så här ser det ut just nu. Vi har även fått upp alla flyttkartonger och så vidare. Det kändes lite för intensivt för att få allt sånt på film, om jag ska vara helt ärlig. För det var en hel del att göra. Men ja, så att här står allting. Så att jag måste nu gå igenom alla de här lådorna. Sen montera ihop soffan. Och ha någon form av temporär yta. Så att jag kan leva här under tiden jag väntar på att pappas revben ska läka. Så att vi kan bygga upp sängen. För att han fick ju en spricka i revbenen. Därför har han inte kunnat göra det nu. Men alltså det här golvet. Det här golvet är fantastiskt. Och den här väggfärgen, alltså det håller på att bli så himla bra här inne. Till och med det här temporära känns liksom asmysigt. Men jag tänker att jag avslutar den här videon här, så ska jag faktiskt påbörja nästa video nu direkt. Där vi ska börja dekorera och möblera och så vidare. Så tack för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni vill följa med på det här äventyret. Det är som sagt många videos kvar i det här temat. Puss och kram.